Varför återvinner inte jag? Nej, det är väl grundläggande ekonomi egentligen. Återvinning tar tid. Tid är pengar. Jag tycker väl egentligen att det måste finnas bättre sätt att handskas med sina resurser och ändå lösa problemen. Jag tycker att jag återvinner på mitt sätt och hjälper miljön. Jag menar, jag komposterar, brygger ekoöl eller lär ungarna att se skillnad på fairtrade-bananer till skillnad från de här farliga, giftiga, vanliga bananerna. Så är det där med att sortera massa småskräp verkligen den mest effektiva användningen av min tid, jag undrar. Dessutom är jag inte helt säker på att jag tror på allt det där med global uppvärmning och stigande havsnivåer överhuvudtaget. Jag läste en artikel förra veckan att runt omkring i världen så har de mätt upp sina kallaste vintrar någonsin. Så om det nu finns någonting som heter global uppvärmning så kanske det bara är en trend som kommer att vända precis som allting annat. Vad vet jag. Ska jag vara helt ärlig så är jag lite irriterad. Mina skattepengar går till återvinningsplatser överhuvudtaget. Men det är ju inte kommunens uppgift att avgöra vad jag tycker om miljön eller vad jag stödjer för saker. Men folk måste sluta vara så snobbiga när det kommer till återvinningen. Men herregud, de är väl inte bättre än jag bara för att de återvinner färgat glas från vanligt glas. Eller att de kan stå där och se skillnad på vissa sorters med kartongbitar. Men herregud, vad fan. Man vill ju bara ta en påse med batterier ibland och bara stoppa ner dem i sopsäcken bara för att man vill jävlas. Men vissa av dem, vet jag, är inte en sån där som går omkring med näsor i luften i alla fall. Det är jag inte.